Linköping är nykomling och är man nykomling drabbas man av många och långa svackor. Men den där sanningen gäller inte hos LHC. Ikväll var det blåställ på och en inställning som kompenserade bristande skärpa. Och så Mikael Sandberg i målet. Han trivs mot sin gamla klubb. Före kvällens match hade Frölunda förlorat 2 av 3 kamper mot Östgötarna och Sandberg. Linköping hade mest puck, men målkramp. Barry Richters skott räddades till exempel av lagkamraten Stefan Myran Gustafsson. Ledningsmålet kom istället 9 sekunder före paus. Lagkaptenen och trotjänaren Mike Helber gjorde ett av sina sällsynta mål. Eminent framspelad av arbetsmyran Gustafsson. Mittenperioden var snabb, slumpartad, mållös och vansinnigt rolig. I tredje återkom strukturen och då ökade Linköping. Klockan visade 3:27 när Fredrik Johansson gjorde 2-0. Och mindre än minuten senare kom också 3-0 genom Ragnar Karlsson. Hemmalaget bubblade av självförtroende och spelglädje. Frölunda kom inte åt och gjorde ännu en av lagets tätt återkommande och märkliga djupdykningar. Jonas Jonssons reducering med 14 minuter kvar var en biljett in i matchen. Men den revs under när Niklas Andersson fick 2 plus 10 för checking from behind och sen ordnade ett grövre matchstraff. Vi vet inte vad han sa, men det hade knappast platsat i Lattjo-Lajba. I spel 5-3 punkterade Brandon Convery med sitt 4-1. Sen blev det 4-2 och Linköping hoppade upp på slutspelsplats igen. Gång på gång har vi sagt att nu kommer Linköping svacka. När kommer den? Nej, det kommer inte komma det här året. Vi har ju för väl tränat, vi äter för bra mat och vi tycker det här är för kul. Äter ni för bra mat? Nej, inte för bra, vi äter jättebra mat. Resultat.